Okej, då kör vi! Hejsan! Jag är tillbaka från London som typ var den roligaste resan i mitt liv. Ed Sheeran var så jävla bra och vi hade det asbra. Men jag har ju lagt upp, eller kommer ju lägga ut en video från resan där jag filmar. Jag har gått runt på gatorna och jag filmar från bussen och massa saker. Så då får ni se hur jag hade det där och sådär. Den här videon blir ingen sån utan det blir en haul. Jag tänkte att jag skulle gömma allting i den här påsen. Allt som jag har köpt. Men det är mer än så. Och lite av det har jag också på mig. Ja, men jag tycker att vi bara kör igång direkt. Och jag kommer väl plocka upp det första jag ser från påsen. Och det är den här. Det är en kaffemugg från Primark. Jag tyckte den var jättegullig med alla så här renar som hoppar runt typ. Och så mönstret så här. Och så Primark, shit vilken resa det var liksom. Tyckte inte om det. Eller alltså, det var verkligen hatkärlek till det. För alltså, varje gång vi var där jag fick typ panik och jag trodde typ jag skulle svimma. Jag fick jättelågt blodsocker, det var jättehemskt. Jag mådde ju verkligen illa där. Även fast jag inte var stressad eller någonting så kände jag mig otroligt stressad. Men jag har bara slängt ner en massa saker så det kommer bara vara en massa random grejer från Primark som typ jag har provat dem inte ens. Men, så det var som en liten överraskning när man skulle prova det sen när man kom hem och se ifall det passade eller inte. Men det mesta gjorde faktiskt det, så det var skitbra. Så vi inte behövde kasta bort pengarna. Men det är inte så mycket pengar för allting på Primark är väldigt billigt. Nästa grej. En rosa hårborste. Min höll på att dö för så här, det här lossnade. Så jag köpte en ny. Okej. Det här är ju roligast ever. Kolla så söt bara. Fuck off. Det är alltså en sovmask och den här är från Urban Outfitters som kostar typ 100 kronor ungefär. Jag kommer inte ihåg priserna på allting så jag kommer säga de jag kommer ihåg på ett ungefär sådär, ni vet. Nästa sak är ett par vita rosa blommiga pyjamas-shorts från Primark. Och så här är ett sovlinne från Primark som hör till t-shirten, en gullig med spets och så här är lite rosett så jättegullig. Jag tappade just alla ringar från den här och det passar ju väldigt bra att jag säger fuck eftersom det är alltså en ringhållare. Den kom från Urban Outfitters, jag vet inte hur mycket den kostade. Men den är skitgullig, eller jag vet inte, den är elak. Nu fick jag upp ett par armband som jag köpte från Primark. De är jättegulliga, det är så blandat vitt och blommigt och guld. Asgulliga. Jag köpte ett par tofflor som är så vita och lurviga och så har de så små bollar här som är söta. Här är en typ börs som man kan ha mobilen i också. Den är bara så här randig och har typ en liten rosett här. Den kommer från Primark. Och här har jag köpt en liten akuttröja. Den här är från Primark också. Och då blev det att jag hade typ spill på min tröja så jag behövde bara köpa en akuttröja för jag ville byta. Så blev den här jättesöt och den kostade 5 pund. Jag vet inte hur mycket det är, ungefär typ 60 kronor ungefär. 1 pund och 12 kronor. Ungefär 11 moment. Här var en t-shirt och så är det typ några tjejer på den tyckte som bara var somrig och gullig och så står det The Summer of Love. Det var som sett. Sen köpte jag 2 stycken ljus från Primark som är jättegulliga. Och det här är i doften Coconut Vanilla Cream. Och det här är Red Berry and Jasmine. Man måste sätta lock också. De luktar jättegott. Just det, de där ljusen kostade typ 80 cent. Eller vad heter det? 0,80 pund i alla fall. Så jag vet inte, 10 kronor ungefär. Jag köpte ett handsprit. Där dog min kamera. Okej, då kör vi! Hejsan! Jag är tillbaka från London som typ var den roligaste resan i mitt liv. Ed Sheeran var så jävla bra och vi hade det asbra. Men jag har ju lagt upp, eller kommer ju lägga ut en video från resan där jag filmar. Jag har gått runt på gatorna och jag filmar från bussen och massa saker. Så då får ni se hur jag hade det där och sådär. Den här videon blir ingen sån utan det blir en haul. Jag tänkte att jag skulle gömma allting i den här påsen. Alltså, det här är ju roligast ever. Kolla så söt bara. Fuck off.
är alltså en sovmask och den här är från Urban Outfitters som kostar typ 100 kronor ungefär. Jag kommer inte ihåg priserna på allting så jag kommer säga de jag kommer ihåg på ett ungefär sådär, ni vet. Nästa sak är ett par vita rosa blommiga pyjamasshorts från Primark. Och så här är ett sovlinne från Primark som hör till t-shirten, en gullig med spets och så här är lite rosett, så jättegullig. Fuck, jag tappade just alla ringar från den här och det passar ju väldigt bra att jag säger fuck eftersom det är alltså en ringhållare, den kom från Urban Outfitters, jag vet inte hur mycket den kostade. Men den är skitgullig, eller jag vet inte, den är elak. Nu fick jag upp ett par armband som jag köpte från Primark. De är jättegulliga, det är så blandat vitt och blommigt och guld. Asgulliga. Jag köpte ett par tofflor som är så vita och lurviga och så har de så små bollar här som är söta. Här är en typ börs som man kan ha mobilen i också. Jättehemskt, jag mådde ju verkligen illa där. Även fast jag inte var stressad eller någonting så kände jag mig otroligt stressad. Men jag har bara slängt ner en massa saker så det kommer vara en massa random grejer från Primark som typ jag provade dem inte ens. Men, så det var som en liten överraskning när man skulle prova det sen när man kom hem och se vad det passade eller inte. Men det mesta gjorde faktiskt det så det var skitbra. Så jag inte behövde kasta bort pengarna, men det är inte så mycket pengar för allting på Primark är väldigt billigt. Nästa grej. En rosa hårborste. Min höll på att dö för så här, det här lossnade. Så jag köpte en ny. Okej. Som jag har köpt, men det är mer än så. Och lite av det har också på mig. Ja, men jag tycker att vi bara kör igång direkt. Och jag kommer väl plocka upp det första jag ser från påsen. Och det är den här. Det är en kaffemugg från Primark. Jag tyckte den var jättegullig med alla så här renar som hoppar runt typ och så mönstret så här. Och så Primark, shit vilken resa det var liksom. Tyckte inte om det. Eller alltså, det var verkligen hatkärlek till det. För alltså varje gång vi var där jag fick typ panik och jag trodde typ jag skulle svimma. Jag fick jättelågt blodsocker.